Det var i fredags som svenska folket möttes av beskedet att den mångsidige skådespelaren, textförfattaren och sångaren Hans Wahlgren gått ur tiden, 86 år gammal. År 1962 gifte sig Hans med sitt livs kärlek, skådespelarkollegan Kristina Skolin. De fick fyra barn under sina över sex decennier tillsammans. Nu är Skolin ensam kvar. I ett inlägg på Instagram som hon skrev under måndagen berättar Kristina nu om stödet hon känner från nära och kära efter det tunga beskedet. Jag känner mig omfamnad av er allas varma omtankar och jag är så tacksam när jag förstår att så många människor uttrycker sin uppskattning över Hans och den fantastiska person han var. Tack till er alla. Era ord värmer mitt hjärta och jag läser så mycket som jag kan, men jag hinner inte svara på allt personligen, skriver Kristina Skolin på Instagram. Hon är tacksam för alla de åren som hon fick tillsammans med sin Hans. Jag har levt med min älskade man i 67 år i med och motgång. Vi skapade vårt liv tillsammans, vårt livsverk Björkhaga och våra älskade barn som i sin tur gett oss våra älskade barnbarn och barnbarns barn. De senaste dagarna är det uppenbart och så starkt att du ännu finns kvar här i kärleksfulla minnen som väcker ljuva känslor av tacksamhet och lycka, skriver Skolino och fortsätter. Så kommer det att vara för evigt när våra liv här går vidare hand i hand och i respekt mot döden. Kristina visar upp all blomster som hon har fått de senaste dagarna och skriver också att hon och maken hade en speciell önskan. Vi har haft en gemensam önskan jag och hans, familjelivet överallt. Där i enorm kärlek vid sidan av gränslös sorg står dörrarna idag öppna på Björkhaga som de alltid gjort. Vi lever livet mer levande nu när döden nyss visat oss hur den dag tar slut. I evigheten är du evig, skriver hon.